Välkomna! Idag ska vi lägga på en grupp som heter Red Hot Chili Pepper med låten Tesse are the ways. Och vi ser en musikvideo. Vi vill se vad det här är för något. Ja, titta! Video. Så, vi ser på ett, två, tre. Me this. Oh, pregnant. Purple mountain road that I can't miss. Mm, that have we all voice. Had enough? Have we all had too much? Lost in a dream. Konservburkar. Ja, de är slut här. Ja. Det är polisen. Eller konstapel, vad säger jag. Vad säger, har du sett den här mannen? Hej, hey, stanna! Ja, jag tror det är så Marcus känner också när han kör igen. Volvo. Nej, men! Bara, polisen var ute efter Volvo-killen. Nej, är det inte alls. Jo, du. Nej. Men det är fin röst. Och så är det svårt att komma fram till idén för att försöka göra en sån här musikvideo. Tillbaka under. Nu! Det där är nog inte så bra. Sen kan man... Vad fasiken. Jag måste flytta. Hejdå! Vilket gör jag senare. Så gör jag det. Jag tror det var sant. Sexy grejer. Jag tror du vet vad den här är från någonstans. Jag tror att det är... Storbritannien i USA, tror jag. Jag häftar med slagen på takten på basen. Häftigt, otroligt häftigt. Ja, vad händer? Jag får fortfarande jaga. Ja. Jag fällde han naken plötsligt. Det... Jag vet inte. Jag var framåt. Du har varit förvirrad hela dagen. Hela dagen. Mm. Jag gillar för det här lilla... Ja, det där var polisen får när man jagar efter en känd person som kan köra gitarr. Mm. Så att, ja. These are the ways, ja. Ja. Men gillar du röd hårt chilipeppar? Nej. Det är dom. Ja, men... De heter ju så. Ja, men gruppen, eller ja, jag tyckte den blev riktigt bra, extremt bra låt. Och sen tyckte jag att det är häftigt att musiken gick på att typ, både med bandet och sen med den här polisjakten. Och sen är det häftigt att man kan, att man, de kom in med
i sängkammaren medan två par. Och det var otroligt... Det var inte så schysst med det, men jag tyckte det var häftigt att man fick idén till det också. Så ja, det var väldigt bra låt och väldigt bra musikvideo, tyckte jag. Du då? Utifrån vad jag kunde se och utifrån vad jag kunde på musiken, tyckte jag musiken var ganska rätt bra, tyckte jag. Jagade på polisen, det är typ som vanligt som man ser på vissa musikvideos. Här, så. Men ja, han visar att det här sättet man gör för att fly från polisen. Så att, ja, jag vill säga det här, thumbs up.